Hej och välkomna tillbaka till veckans avsnitt av 1212 Play med mig Betel och veckans gäster Mahan och Martin Mutumba. Jättestora namn. Största namnen jag har. Välkomna. Tack så mycket. Tack. Välkomna. Kul att ha er här. Tack. Ni har Stora namn, shoutout till Stor och Moana. Shoutout Stor, Moana, Castro. Yes. In the house. Debutsingel. Stora namn. Nej, är det debut? Comeback-singeln. Comeback-singeln blir För det. båda två. Faktiskt. Eller hur? För Martin är det 11 år sedan, för mig är det snart 3 år. Hur känns det? Att vara back on track? Man kan börja. För mig det känns som en ny tändning, speciellt när jag har Martin med mig. Alltså det är fett kul och det känns fett bra. Ja, för mig också. Det är som en ny tändning och sådär. Jag är fett glad att vara med i låten och så. Så han gjorde sin grej. Han har gjort sin grej jättelänge. Han behövde inte övertala mig för att vara med i låten. Det var en galen beat. Så att det var enkelt att bara vara med. Sen är det en ännu större comeback än det bynklicken, comeback minus jinx. Men kan ni inte berätta om det för de som inte har superkoll? Alltså vi är från Rinkeby båda två. Martin är 3 år äldre än mig. Jag hade en grupp tillsammans med Jeff Roman som är producent idag. Och senare så startade jag tillsammans med en kille som heter Jink. Och Martin var med. Vi gjorde låtar tillsammans. Det här är alltså 04, 05, 06, 07. Så jag tror hans sista låt var 2008 med oss. Sen efter det splittrades vi där, 2009 typ. 2009 där. Sen så, alla gjorde sin grej. Martin spelar ju fotboll, han har gjort det hela tiden. Jag gjorde inte så mycket musik under en period, men sen kom jag tillbaka genom att ha varit manager åt en grupp och höger-vänster. Sen så släppte jag en låt, Gada, för 3 år sedan. Efter det skrev jag en lång film som heter Paraknas, som Victor skulle vara med i. Men de kickade både mig och han. Och sen så startade vi podden, jag och Victor. Vi har kört ju intensivt 2 år. Vi har snart 70 avsnitt. Och musiken, jag har alltid gjort musik i sidan om. Så sen gjorde jag den här låten, jag bara, den här måste komma ut. Stor hörde den, han bara, jag måste vara med. Martin hörde den, han bara, jag måste vara med. Så vi, bang. Wow, jättebra samplat där. Om vi sammanfattar. Ja, men det var skitsnygg sampling. Sammanfattning var totalt, det var utan konstigheter. Men om vi går tillbaka till bynklick, alltså jag måste ju, så som jag har fått det förstått, för att på den tiden var jag lite upptagen med annat, så att jag hörde sådär, men ni gjorde ändå succé. Vi gjorde succé på... Folk känner till er. Ja, det var Bro, mycket... jag träffade min frys där alltså, förstår du mig? Bara en sån sak. Så det är succé på en annan nivå. Ja, men du Vi spred våra låtar via MSN. Vår första låt som vi gjorde, vi hämtade beatet hos Pato. Han hade sin studio hemma. Vi var 13-14, vi knackade på. Vi bara knock on wood studio. Ja, just det. Vi fick en beat av Pato, vi gjorde våran låt. Det var jag, Jeff och Jess Gittim. Sen, våra låtar spreds på MSN, på nätet. Och på den tiden det fanns ju, vad var det, Kaza typ. Så för oss, det fanns ingen så här, 14-åringar från Rinkeby kommer aldrig få skivkontrakt och sådär. Det skulle inte hända, du vet så här. På den tiden när det var Petter och Ken och grejer. Så vi spred våra låtar, sen kom Martin och hoppade in mitt i allt det där och började. Och han hade värsta talangen inom rap och freestyle. Han har ju en freestyle på YouTube för de som kollar M9 freestyle på YouTube. I 6 minuter, han kör bara. Som en legendarisk. Men Den kommer man ihåg. Men fotboll är ju hans main grej, du vet. Så rappen, det var bara en skojgrej för han, men samtidigt låtarna spreds mycket också på grund av att Martin var med och det var en AIK-talang. Men jag kan säga en grej om det där, för det är sjukt att du säger det. Jag hade glömt bort att... jag minns nu när du säger det, jag minns när ni hämtade beats, men han var också första gången han spelade in, det var också hos mig. Han kom, men varje gång han skulle rappa, jag har sagt det här till dig, han skulle rappa då, det lät olika, du vet. Så vi kunde inte klippa beatet, så vi fick lägga 2 beats ihop. Han kom med typ 8 sidor fram och bak. Exakt. Och du gjorde inte refränger, men det jag tycker är så jävla nice, det var typ efter det blev du typ... Minns det jag sa till dig, du borde lägga meloder och bars och grejer. Och sen efter det typ, du blev refrängkungen nästan. Nej, alltså jag kommer ihåg det. Alltså, det var ju också att man var mycket inspirerad av Nate Dogg och sådär. Så jag ville alltid ha den där. Jag sjunger inte världens finaste. Plus jag hade inte kommit in i målbrottet som nu fan. Min röst är nu från magen typ. Men
Du lärde mig mycket och jag är, som, så här, jag är alltid ödmjuk så här, för jag har alltid spelat fotboll och jag är alltid ödmjuk att lära mig. Därför jag hänger med Mahan mycket, jag hänger med Hasti också som är här också för att lära mig. Och det är som du, jag vill bara lära mig hela tiden. När jag har pluggat hiphop, när jag har levt hiphop, jag har gjort något helt annat. Det var din sidogrej. Det var en sidogrej, du vet, men jag har alltid varit intresserad av det för att jag rappade sen jag var typ 12 år eller någonting. Min stora syra slängde upp mig på scenen och bara kör, du vet. Wu-Tang. Och jag ljög fett mycket, du vet. Jag rappade så här Latin Kings låtar för att på den tiden man köpte i skivor, du vet. Och då, de som inte hade para, de hade inga skivor. Så jag kunde rappa till dig, typ så här, någon Latin Kings låt. Du bara, svär på Gud du skrev det. Jag bara, bror, jag bara skrev det snabbt. Ingen visste. Ingen kunde googla det. Sen några kanske kunde catcha mig, du vet. Förstår du vad jag menar? Men jag tog det jävligt långt där, du vet. Men jag kommer ihåg när jag kom hem till dig då och körde, du vet. Alltså det var så här, jag var fett nervös. Jag tänkte kanske han tycker det är dåligt eller någonting. Och jag säger det i en låt också så ingen kan snurra. Men i orten, för mig, orten var min Instagram. Och orten, det var deras like som var viktig för mig. Förstår du? Jag sket i om någon annan skulle gilla det. Men sen låtarna spreds. Jag fattade inte att jag var en ung talang fotbollsspelare då. Förstår du vad jag menar? Det var bara för mina grabbar. Så jag gjorde i låtar. Jag kunde säga, hej Digge, vad händer i den här låten? Förstår du vad jag menar? Hej Pato, hej man. Förstår du? Det var mer för oss. Folks namn blev kända ju. Förstår du vad jag menar? Kariwawa bror, Kariwawa, förstår du vad jag menar? Han levde på namnet länge alltså. Folk går ut och säger det där. Men det sjuka för mig är att min första musikminne här inom hiphop, det var när jag följde med dig. För att, jag minns inte vem det var, jag tror det var exakt. Och vi följde med dig till Tensta-festivalen tror jag, eller det var någon grej, det var någon tävling där. Och du skulle köra där. Och du hade vita prassarbyxor med blåa ränder. Och du gick typ i 5:an eller 4:an eller något sånt där. Och han körde på Method Man och Mary J. Blige. Exakt. Det var då och när jag såg din syrra uppträda med några andra tjejer från Rinkeby som jag blev så här, jag måste bli rappare. Alltså, det är sjukt. Jag minns det här, det är så bra. Nej, det så går way back. Du höll på liksom innan, alltså, fast så här, att du uppträdde och jag tänkte såhär, den är det värsta. Nej men det är coolt, jag har mycket bilder från det där också. Jag kommer ihåg, alltså, det kommer igen det här med Latin Kings. Att, du vet när jag körde, det var någon unge som körde någon, jag kommer inte ihåg den här, typ någon We Shall Overcome-låt. Han vann ju hela den talangjakten. Vi uppträdde då framför allihopa i Tensta. Och du vet, jag körde i min vers. Sen det gick ju till, eller min låt, sen det gick ju till final. Så man var inte tvungen att köra något annat. Sen jag kommer ihåg att jag såg Massa och Salla i publiken någonstans. Jag bara shit, jag ska ju köra deras låt. Du vet, fan, de kommer ta fast mig. Så jag bara, vet du vad jag gör? Jag tar typ fett många från deras låtar och rappar. Du vet, så här, säger bara några meningar från deras låt och freestylar över det. Det var därifrån jag hittade så här, min freestyle sinne, förstår du vad jag menar? Jag gick på mål då när jag körde min grej. Ändå jag vann inte, förstår du vad jag menar? Men jag kommer ihåg att det var så här, typ, jag blev testad där och freestyla. Och sen det därifrån växte jag med den här freestyle-grejen. Sen har jag freestylat på varje fest. Jag har dödat hans öron när vi kör bil. Jag bara, lyssna på det här, lyssna på det här. Jag ringer han 3 på natten. Bror, jag hittade en skitfet rad, bror. Så jag kör alltid det där. Men jag lär mig nu lite bättre. När jag var första gången hos dig, du vet, jag kunde ingenting om 16 bars. Du bara, bror, 16 bars. Jag bara, vad betyder bars, bror? Sen när jag gick till honom, det var ju han som lärde mig det här. Bror, du har bara 16, bror. Du har inte på dig 48 bars. Förstår du? Men vi ska också rappa på låten. Där var ni flera, ni var typ så här, flera som skulle dela det. När du kom, det var bara du. Jag fick alltid 2 verser. Men jag måste ställa en fråga så här. Hur gjorde ni musiken tillsammans förr i tiden? Var det, tillsammans? Ja, men alltså, hur gjorde ni det tillsammans? Så här var det, vi hade en studio det fanns en studio i Rinkeby Ungdomens hus och i gården innan, men sen i Ungdomens hus tillsammans med Bama B. Så Jeff satt framme med Bama B, lärde sig produktionen, vi satt där bak, skrev medan de gjorde beatet. Så vi gjorde allting tillsammans, alltså. Vi gjorde beatet tillsammans och vi bara, det här är bra, det här är bam. Gå in, lägg din grej, bang. Någon bara, jag ska gå hem och skriva, du vet så här. Så vi gjorde allting i efter skolan in i studion. Alltså, vi var där. Vi på riktigt, vi bodde där alltså, om man säger så. Förstår du? Han gav oss typ 4 timmar att vi fick vara där, men han stannade fett. Så shoutout till honom, han var fett grym som tog sig tid. Vi var fett störande också för att vi kom alltid, han hade 20 pers med sig, jag hade 20 pers med mig. Och någon skulle alltid säga någonting i micken, du vet, förstår du? Och jag kommer ju från den här tiden med hiphop, med skits. Så att vi pratade i 1 minut, förstår du vad jag menar? Innan låten skulle börja, du vet. Jag ville ge dig en bild för att det är som jag säger i våran låt som är ute nu. Alltså jag ville ge folk en
Instagram-bild eller en snap-bild om Rinkeby, förstår du? Så att vi hade en låt där vi hade en polare som sa med Karo, han bara, vad sitter du för? Du vet? Han bara, jag sitter för det här, ut och dit. Abo, har du hört M9 och de här och byggklicken? Alltså vi ville ge dem en bild, att typ i fängelset de lyssnar på oss till och med, förstår du vad jag menar? Sen hade vi går så way back, alltså vi hade beef med fett många, vi hade beef med bland annat hans lillebror, vi hade beef med några som heter SOB, jag hade beef med Gigge, Ramazan, alltså en annan kille, förstår du? Vi hade våran sekt, förstår du vad jag menar? Men jag minns, det här gjorde ju, det var länge sedan, men det här gjorde alla skitstora kändes det som. Disslåtarna var de som... Det var typ de som flög. Exakt. För att folk gillade sånt. Folk gillade att höra så här, de dissar dem, det kom en veckan efter, det kom en till så här. De blev faktiskt skitstora. Och vi var så här, du vet, om man såg en brud ute, man bara, du vet, så här, typ jag ska rappa om dig. Hon bara, men du kommer inte göra en låt om mig. Man bara, okej, jag gör en låt om mig. Förstår du vad jag menar? Det var sånt, du vet, förstår du? Det var inte så här, du vet, som nu, du vet, att en artist brukar skriva på Instagram, ny låt kommer snart. Man bara, bror, när är det snart, bror? Sen det kommer typ ett halvår senare, för hans label vill inte skrämma den. Eller lägga ut den, förstår du vad jag menar? Så vi var väl såna. Men det är sjukt till exempel det där, för jag minns alltid så här, okej, de här disslåtarna, de flög. Men det är sjukt att se nu om du spolar framtiden, liksom så här, alla... Om du bara tänker, liksom så här, låt oss säga Jeff som är med som var med i er grupp och sen Pablo som var med liksom, som är min bror som var med i den andra gruppen. Hur sen gick vi ihop och gjorde grejer, alltså med Jeff, Pablo och allting. Och sen vart de är nu och vilka namn de är nu liksom. Och vilka namn alla har blivit från att bara suttit i det är det jag säger i min vers. Ja, exakt. Det är därför jag filar din vers så mycket. Vad är det du säger? Jag bara, vad säger jag? Nu ändå, 15 år senare, ändå alla gör sin grej. Men det är så, alltså, vi från förorten, jag brukar säga det hela tiden, vi från förorten, allihopa som är här inne i det här rummet, alla har ju sina superkrafter. Sen måste du bara hitta din superkraft. Förstår du vad jag menar? Alla blev ju någonting. Alltså, därför jag och han idag är relevanta, förstår du vad jag menar? Inte för att Martin Mutumba spelar fotboll eller någonting. Det är fortfarande än idag folk som säger, hej, din musik inspirerade mig och allting. Det kan jag säga utan att vara så här kaxig eller någonting. Men du vet, vi hade våran grej, förstår du vad jag menar? Och han hade sin grej, alla älskar hans röst för han hade sin, du vet, flow. Och Jeff var också skön och Jink var också skön. Alla hade sin grej. Sen när vi hade beef med hans bröder eller med andra människor, vi gick inte över styr att vi ska på oss västarna eller såna grejer. Vi sa att vi ska mick-jappa er och såna där grejer. Det är för att det var ett annat klimat då? Det var så. Förstår du vad jag menar? Sen kunde vi träffa hans bröder eller någonting och det hände ingenting. Förstår du vad jag menar? Det var så att, vad hände? Vadå? Sen var vi olika vägar. Det var inte den där ruschen. Typ, nu hade den där inte funkat, känns det så. Omöjligt. Men det är det som är sjukt, för du vet, typ, då det var typ bara liksom vi från Rinkeby som gjorde musik. Och då känns det som om det var så här, det var nästan som en nackdel att vara från Rinkeby. Nu tycker jag typ så här, om du är du behöver bara vara från Rinkeby och du får liksom, du är plus här, du behöver inte kunna rappa. Men jag säger hela tiden att Västerort, det är Sveriges, alltså förortshuvudstad, om man säger så. Förstår du vad jag menar? Kommer du från de där sidan, då du kan alltid så här, typ, du får bara en direkt försprång. Det är som när du ska simma och du är så här längs på kanten, då du trycker med fötterna. Det är också någonstans, ni har banat väg också. Ja. Alltså det kommer ju därifrån. Alla de som är relevanta nu, som är från Rinkeby, de har ju börjat i någon studio som är kanske en old head eller har hållit på mycket, mycket längre. Men om vi tänker framåt, vad är tanken nu? För nu har ni kört den här tillsammans. Vad är planen både för dig och för Planen är... Jag ska släppa ett EP, Martin ska släppa ett EP och vi ska släppa ett EP tillsammans. Nice. Så det är trefaldigt. Förhoppningsvis allting i år, men det kan också dra ut. Jag vet inte vad EP betyder, så att jag bara lyssnar på Mahaman. En halv album, jag säger att jag ska släppa 19 låtar på en skiva, förstår du vad jag menar? 19 låtar för att det var det jag hade i AIK, och sen på en annan jag ska släppa 22. Jag ska bara släppa allt. Jag har skrivit så länge, du vet. Och jag är fortfarande från den tiden, jag skriver inte på mobilen, jag skriver allt på papper. Jag har fett mycket grejer att säga. Och du vet, jag vill bara släppa musik. Jag har aldrig varit i den här hypen förut. Jag spelar fotboll hela mitt liv. Och, förstår du vad jag menar? Så rest in peace Martin. Men alltså M9 nu, alltså, han har fett mycket grejer att säga. Och jag vill inte vara så här. Jag sa det idag till Hasti och Digge. Jag sa att jag vill vara en rappare som säger grejer som har
örat mot gatan, men han säger grejer. För jag är en förebild för mina barn, speciellt. Förstår du vad jag menar? Så jag kommer aldrig säga att typ, jag ska skjuta folk eller sådär. Förstår du? Jag vill vara en kille som rappar fett coola grejer. Jag kan säga 10 gånger att jag är fett snygg. Du vet, kommer du ihåg när jag spelade in och så? Du bara, bror, du säger samma mening 10 gånger, men det är samma sak, men du bryter det på olika sätt. Jag vill vara den där rapparen. Att jag rappar om hur cool det är att vara svart. Hur cool det är att komma från Rinkeby. Hur cool det är att ha 2 kids. Hur cool det är att ha en så snygg fru som jag har. Förstår du vad jag menar? Jag vill rappa om såna grejer. Bror, det är uttjatat där med kriminalitet. Ja, bror, the grown man shit. Exakt. Och sen Rinkeby, du kan rappa om Rinkeby. Jag vet inte om du vet såhär, jag vet inte om du bor där eller om någon bor där. Men för mig, det här, ni två är, du vet, ni två folket omkring oss. Det där är Rinkeby för mig, förstår du vad jag menar? Så att det är sjukt att tänka nu när jag går förbi där, om jag går förbi. Det känns inte som det som var vårt hem när det var vårt hem, förstår du vad jag menar? Men när jag ser er, då jag får det här. Därför när jag hör den här låten, för mig, det blir extra så här. Det här känns som hemma, förstår du vad jag menar? Ja, men hiphopen i Rinkeby, med dig, med Infinite Mass, med Fred, vi har byggt upp den för vad den är. Och nu, de andra som är nu har byggt upp den till nästkommande. Allihopa Pato. Alltså, han var ju den första som rappade på svenska som jag kommer ihåg, från Rinkeby. Förstår du vad jag menar? Som rappade på sitt sätt. Och sen, du vet, jag träffade dem, det var någon korpen-match eller vad det var. Jag träffade er. Jag var fett aven på dem. Jag bara, du vet vad jag menar? Vad gör ni för något jag ska rappa med? Du vet, jag var fett aven, du vet. Sen du gjorde din grej, bror. Den här med den här Gameboy-grejen. Nej, det var det. Jag gjorde engelska grejer. Ja, engelska grejer då. Men alltså, jag menar med den här Gameboy som jag fastnade för. Alltså, du vet att du gjorde en helt egen wow, du vet. Sen den här Abo-låten när du kommer remixar och allting. Så alla har gjort sin grej. Och jag är fett stolt att sitta i en sån här forum idag. Att du har lyckats, ni har lyckats eftersom ni är där ni är idag. Och förstår du, sen vi går runt och rullar med Digge och Hastis som är en grym. Alltså han är känd. Alltså, förstår du, han kommer från byn. Det är superkraft. Nej, byn har gjort talanger. Det är sin grej. En snabb fråga på tal om byn och hela det löpet. Jag kan ställa er båda mest dig då som är. Vad är det för skillnad på Martin, fotbollsspelaren, och M9? Vad har ni för olikheter? Nej, Martin alltså, han var bra kille så. Förstår du? Alltså, han gillar att träna, han spelar fotboll. Alltså, han kom tidigt till frukost. Han var ödmjuk så här, förstår du vad jag menar? Sen kunde han vara rolig och sprallig och sådär. Allting. M9, han är mer rap, han är mer så här, du vet. Han är mer, du vet, artist, förstår du vad jag menar? Han vill synas, han är, du vet, sprallig sådär, du vet, allting. Alltså rolig, förstår du? Det är helt olika personer. Alltså därför idag när de ringer från tidningar och frågar mig så här, typ, de frågar grejer, jag bara, bror, du vet att du inte pratar med Martin, alltså, förstår du vad jag menar? Du pratar med M9, Hur reagerar de då? Nej, de blir helt chockade, förstår du? Jag bara, snälla, sluta snacka om grejerna som Martin gjorde i fotboll. Martin, abonnenten du söker, han är inte här, förstår du vad jag menar? Snacka med M9, förstår du vad jag menar? Och jag är artist, bror, alltså, förstår du? Jag bryr inte för det. Och jag sa till honom idag, jag har inte sovit alltså. Jag har dygnat. Förstår du? Och du vet, jag är så hypad för att jag har aldrig fått de här DM, jag har aldrig fått de här. Vi fick inte bekräftelsen när vi rappade som byklicken. Förstår du? Jag fick bekräftelsen av mina grabbar runt omkring. Men nu när folk ringer, inte folk, DMar mig från Norrland och bara, det här är det fetaste jag har hört. Jag har väntat det här sedan jag var barn. Jag blir glad, bre. Förstår du vad jag menar? Jag blir så här typ abo. Och jag säger bra grejer, förstår du vad jag menar? Vi säger bra grejer, vi rappar inte, du vet, den här vanliga ruschen. Förstår du vad jag menar? Så att, det är det. Nej, det är stort för mig. Jag blir en nörd här, förstår du? Men för jag har så mycket historia med det här, så för jag blir värsta nörd. Jag blir ännu mer nörd. Men jag tänker så här, för dig Mahan. Jag blir ännu mer nörd. För dig då Mahan, du gör ju en massa musalities. Ni med oss och hela det löpet. Nu har vi fått det sagt här. Första gången man får säga det här. Men berätta om The Benny Records. Tycker att vi ska lyfta fram det. The Benny Music, jag startade för ett år och några månader sedan ett bolag. Jobbade med några artister. Jag tog lite för mycket, vad säger man? Vatten över huvudet. Det blev lite för mycket för det som jag inte visste skulle komma sådär. Så jag valde att nu satsa på mig själv, på min grej, för att sen ta upp det igen. Och jag jobbar fortfarande med lite artister och så, men just nu, de artisterna jag jobbade med, då det... Men det är själv som artist i bolaget också, såklart? Ja, jag släpper min musik via mitt egna bolag. Bara det för mig är... Hur stort är det?
Alltså, berätta, vad känner du om det? Alltså, det känns fett skönt. Det känns fett skönt att alltså, det är direkt via mig. Och du vet, jag har med Martin, Stor, Moana. Du vet, via mitt bolag. Det känns fett bra. Du sa en grej, för du sa så här, vi var några grabbar från Rinkeby och du vet, man kunde inte få skivkontrakt. Men nu kan du ge skivkontrakt. Exakt. Jag har inte ens tänkt på det så där långt. Förstår du vad jag menar? Men på den tiden det var annorlunda. Du vet hur det var. Det var 7-8 pers som fick synas. Och vi alla andra var på wow, du vet. Ja, Exakt. Där, men det är ändå det som är grejen med det var så här, när vi la upp våra låtar på wow, de här svennarna bara, men ni kan inte en svenska, vad är det här? Typ, förstår du? Det var sådär. Men nu är det den svenskan som gäller. Nu är det den svenskan som gäller, om inte värre också. Nej, den svenskan låter ju som så här, någon rikssvenska nu. Förstår du? Ja, men exakt. Förstår du? Det är det som är sjukt. Men jag minns att Akir var där inne i wow och bara, nej grabbar, fortsätt göra det. Vi var 14 bast, vi la upp våra låtar på wow. De vad fan säger ni ens? Vad snackar ni om? Det var så här, för de som inte vet, wow, det var nu snackar vi, du vet, det är så old school, man måste förklara för de här kidsen här. Wow, det var som en hemsida där man kunde lägga upp sina låtar och sen det var en forum och man kunde, du vet, folk kunde kommentera. Basically som sociala medier fast bara för hiphop. Och hiphop, det var en community. Det var inte så här stort, det var inte att alla lyssnade på hiphop. Vi var bara några stycken. Exakt, och det är så man känner alla, från många i alla fall, från den tiden. Du vet, så här. Att alla la upp sina grejer. Men det är stort så här, du släpper nu via eget bolag. Och sen det här med vatten över huvudet, man börjar, alltså... Alla vill starta någonting, men man måste ta de här baby steps för det tar lång tid innan man vet. Så här. I början vill man alla, vi är cool, vi vill alla liksom ta över. Vi har fortfarande den här mentaliteten. Du vet. Tills man märker att nu det är en business och man måste röra sig lite annorlunda. Man måste ge det tid att växa. Så jag tycker du gör rätt i att så här, börja med dig själv, lär dig med dig själv och sen gå vidare. Så det är ändå stort att kunna liksom säga det. Och, Sen också det som du säger också, att man ända sen jag har känt man 14 bast du var eller 15 bast. Ja, då det är så här, han har levt hiphop. Killen har varit i Rinkeby, om ni som vet vad Jordan ligger. Han har varit där, alltså, förstår du vad jag menar? Han har stått där och vaktat Jordan, förstår du vad jag menar? Han har fått ens 10% av den där butiken. Men alltså, han har hängt med alla artisterna, förstår du vad jag menar? Jag kommer ihåg den roligaste historien. Vi var i rökrummet då var det Jonas. Sen vi var i våran grupp då, så han hämtade typ Jacko. Vi var i rökrummet då. Sen han bara, bror den här killen hej Martin, vad tycker du om honom? Han vill vara med i vårat gäng. Så ett gäng eller crew typ och rappa med oss. Sen jag bara, bror, för jag ville vara den där killen med rösten. Sen 2-3 veckor senare han släpper ut den här låten, Vår betong eller något. Jag bara svär på till mamma vad jag tackar nej till, förstår du vad jag menar? Men förstår du, man har levt den här hela grejen och därför man måste respektera, alltså han har levt hiphop. Förstår du, många säger att typ så här, de har levt hiphop, bror, han har varit 2 år, alltså hiphop, förstår du, det är samma som du. Respektera de här äldre, det är därför jag säger, jag är ödmjuk till att lära mig från er för att jag har inte levt det här, bror. Alltså jag har bara lyssnat på lite hiphop. Men du har lärt sig, för mig du är hiphop, bror. Det är bara att du har också lyckats göra en framgångsrik karriär inom fotboll. Så jag vet inte hur du hamnar båda. För du är ute, för när du säger så här, när man tycker M9, bror. Jag vet, folk Östermalm, de kan hela M9 freestyle. De kan dina låtar, alltså de är uppväxta med dina låtar. Det är folk i alla klasser, fast du bara gjorde det på skoj. Ja, en rolig historia som jag berättade till man också. Jag skulle dela ut årets hiphop på någon gala. Grammis. 2015. 2015 då, det var så här, man fick inte veta vinnarna innan och såna grejer. Men då så här, Ison och Filla hade släppt ut den här låten Länge lever vi och jag trodde garanterat de skulle vinna. Alltså du vet, den där albumet var brutal. Sen, men det var ju mina egna känslor. Sen det var Petter också, Stora, som var nominerad och några andra. Sen jag bara, och vinnaren jag öppnar kuvertet, Lawrence. Jag hade aldrig hört den artisten i mitt liv, jag bara, vem är det här? Sen när han kommer upp så inte allting. Sen när jag tar honom att vi ska gå till sidan och så här att gå ut så här. Sen han bara, bror, jag växte upp i dina låtar. Sen jag bara, jag har hört den där förut, förstår du? Sen han bara, precis kommit hem, loggar in i MS. Han rappade hela versen, bror. Jag bara, så här på din man. Det är en Swedy som rappar min låt, bror. Du vet, jag blev helt chockad, förstår du? Alltså, musiken den tog oss långt, bror. Alltså, det här var, du vet, vi skickade via MSN. Ja, det var svårare för låtar att spridas. MSN, Playhead, såna här grejer. Exakt. Nu det är, alla är bara alltså ett upplägg ifrån och liksom. En kontroversiell fråga. Vad tycker ni om musiken idag? Om vi går in liksom på... Vad som är populärt, eller? 100%. Jag tycker det kan vara fett som fan med till exempel Goled, ZE. De har utvecklat den, tycker jag, svensk hiphop. Sen det finns vissa som jag kan tycka är så här, det är inte värsta grejer men det är fortfarande har blåat och du vet, alla gillar den.
Så det är jättesvårt, jag vet inte. Så det har, samtidigt som den har gått upp, den har gått ner och det är någonstans där, jag vet inte. Det är men vågar man säga så här, om jag sticker ut hakan, att det är väldigt lätt att släppa nu och vem som helst, man ska inte minimera andras konst. Det är inte så jag menar, men det är mycket enklare att bli artist. Som jag tror någon har sagt förut, att man har hoppat över de här köra i 100 fritidsgårdar innan man kommer till Kungsan. Helt plötsligt du står i Kungsan efter en låt du bokade i Kungsan eller whatever. Sådär. Det är därför de här, vad jag kan säga, det är att man släpper en låt direkt från fritidsgården och du blir en känd i hela landet, och sen när du står på scen så ser man att du inte är en riktig artist. Däremot från vår tid, du var tvungen, alltså innan du ens kom in i en studio, du var tvungen att ha gjort 100 fritidsgårdsuppträdanden och du vet, rappat för grabbarna och liksom. Vad tycker du, Martin? Samma fråga. Dagens rap. Olle, det är han som sjunger. Malmö, från Malmö. Han som sjunger Jag var redo att dö några gånger. Nej, det är Ozzy. Det är Ozzy, ja. Han är brutal, Ozzy, han är sjuk. Adam och Asmel lyssnar mina barn på. Alltså, jag tycker svensk hiphop har blivit wow, det är ett monster. Alltså, det är just nummer 1 i Sverige. Och du vet, alla gör ju sin grej. Man kan inte gilla alla fotbollsspelare. Det har jag lärt mig från Martin förut. Att man kan inte gilla alla fotbollsspelare. Det finns vissa människor som gillar Messi, några som gillar Cristiano Ronaldo och sådär. Det är samma sak med hiphop. Men det jag vill säga till ungdomar och det jag försöker förmedla i min hiphop, det är alltså att du är en förebild, bror. Alltså ungdomar ser upp till dig. Så rappa inte om vad som helst. Förstår du vad jag menar? För att jag har sagt till några rappare förut som finns idag, och några kanske sitter och några kanske slutat rappa om den där världen. Att jag har sagt till dem att bror, när du säger de här grejerna i vissa låtar, du måste vara beredd på vad som kommer komma efter. Är det det som är faran med gangsterrappen? Det är det som är faran med gangsterrap. Förstår du vad jag menar? Jag säger, det närmaste gangster jag säger, det är att jag är så gangster som de kommer. Förstår du vad jag menar? Men jag har 2 bilbarnstolar där bak. Förstår du vad jag menar? Så, hur gangster är jag? Jag är 33 år, man. Förstår du vad jag menar? Jag skattar om det. Förstår du? Så jag kan inte vara så gangster. Förstår du? Så att, men svensk hiphop just nu är brutal. Alltså, varje låt jag lyssnar på, alltså, alla är grymma, men tänk på vad du säger, bror. Förstår du vad jag menar? För min son lyssnar på, han har 8 bast, brorsan. Förstår du vad jag menar? Och det är svårt för honom, för mig, att lägga på radio när vi åker bil. Jag vill ju att han ska lyssna på vissa grejer. Men sen till exempel Adam och Asmed, de är grymma. Han lyssnar på deras låt No Mercy. Sen för jag har ju lyssnat på den 100 gånger, så att jag kan den ganska bra om jag hör på den. Men de säger typ så här, någon grej, typ såhär kuk mot kuk eller någonting. Alltså i någon vers, förstår du? Jag bara, fan, min son lyssnar på det här. Sen de säger i den här Granddaddy Purple, i den här nyaste låten som har kommit. Så du fattar hur mycket jag kan det. Och då, de säger så här typ, mecka min burre eller någonting. Och sen jag kollar på min son, jag bara, nej, hur mecka du? Förstår du vad jag menar? Han sjunger ju med i låten, förstår du vad jag menar? Så att det är för mig så här, typ, abo, ska jag låta han lyssna på det här? Förstår du vad jag menar? Men jag säger till min son att de skojar bara. Förstår du vad jag menar? Förstår du? Så att, men han lyssnar åtminstone med dig. Förlåt, han lyssnar åtminstone med dig, och det är det som är viktigt. En grej jag vill säga om svensk hiphop däremot från vår tid, det är att svensk hiphop är 1, 2, 3, 5, 6 på topplistorna. Det hände aldrig förut. Så på något sätt det har blivit någonting. Men jag tänker bara parallellen mot typ USA och hur gangsterrap blev en grej där. Och folk alltså även vi har ju lyssnat på gangsterrap från USA när vi har varit yngre. Och det är de andra. Det känns mer som att såhär, varför det har blivit en grej nu, för att folk lever det där livet, och kanske folk inte leder det där livet när ni gjorde musiken, eller? Det kan jag nog stämma. Jo, det kan stämma. Just nu det blåser jävligt kalla vindar. Det är det. Det är så här, det är knas på riktigt i orten. Förstår du vad jag menar? Om du inte är relevant där längre i orten, vem som helst kan klippa dig eller vem som helst kan råna dig eller förstår du vad jag menar? Så att just nu, det är det livet de lever, ungdomarna nu för tiden. Så jag kan inte komma dit och säga, hej, du vet, på min tid, de bara, fuck you, du och din tid. Förstår du vad jag menar? Det är vi som gäller nu, förstår du vad jag menar? Men det är det jag säger till artisterna, du är en budbärare. Förstår du vad jag menar? Så akta det du säger, du kan inte säga vad som helst. Min son, han lyssnar på den här Akta mannen, jag gillar den där låten som fan. Men han börjar med att säga, kasta äpplen mot husen. Min son, han bara, pappa, vad betyder det? Jag bara, nej, alltså du vet, man pallar äpplen och sen man kastar det mot husen. Förstår du vad jag menar? Sen det blir värsta så här bomber. Han bara, okej, förstår du? Jag vill inte säga till honom den riktiga ordagrant vad det betyder. Förstår du vad jag menar? Men sen lever ju han det i livet, så att vadå, ska han anpassa sig efter Martin Mutumbas son? Förstår du vad jag menar? Så att Betel pratade om någonting, jag vet inte om det var förra gången eller om det var i paus eller off. Det här med att man kan ändå göra den här musiken men sända positive vibes. Som till exempel Elias Abbas gör sin style och lite sådär. Kommer du ihåg det? Hur kan man motivera till att skapa sån musik?
Att det behöver ju inte bara vara våld. Jag tror det handlar om vem du handlar är. om livsstil. Alltså, vem är du? Elias det är Abbas det. är Elias Abbas. Det är det. Du kommer ju rappa om din fru och dina barn för att du lever det livet. Och den som inte har fru och barn kan inte sitta och rappa om fru och barn, tänker jag. Däremot, det som händer är att det här blir populärt. Så folk som inte är så börjar rappa om det för att de vet att det är det som funkar. Och det är då sen när de får problem som de inte kan backa upp det de har sagt. Och det är där det blir jobbigt. Och där men kommer en vi som på tillbaka riktigt till- är så... Där kommer vi tillbaka till det vi har sagt typ, genom alla avsnitt. Att så här, det handlar om att snacka om sin verklighet och inte att glorifiera någonting. Exakt, det är skillnad på rap. Det är folks verklighet, så förstår du vad jag menar? Men det som jag tror någonstans som 50, som vi som har följt honom länge, han pratar ju om det han gjorde förut. Nu är 50 Cent en mogul, han är en entreprenör, han är en businessman. Jag tror inte han touchar orten, förstår du vad jag menar? Han rappar om det han gjorde förut. Förstår du vad jag menar? Och sen kanske man kan lägga i sina verser då att det här gjorde jag förut, jag gör inte det nu. Men det sjuka är, inte det sjuka, men hiphop just nu i Sverige är så fet att när du rappar om kriminalitet, du blir fortfarande bokad. Många sa förut att nej, men man blir inte bokad om man rappar om den här musiken. Folk blir ändå bokade för att kids älskar ju den här gangsterrappen. Exakt. Så det är därför jag säger att du är en förebild. Ja. Alltså, du kanske är 18 år, du visar en 8-åring alltså en bild och han vill kanske vara som dig. Så det där betyder, därifrån får du ordet förebild. Men om vi snackar om svensk musik då. Vad har ni pumpat på senaste? Vad har varit er go-to svensk hiphop eller svensk musik generellt? Svensk. Förutom Stora. Ja, det var Asmed som jag säger igen. Det är No Mercy, min son. Alltså min son kan pippa. Han kan pumpa den där låten från uppifrån till Sverige till ner till... Han kan lyssna på samma sak hela tiden. No Mercy hela tiden. Sen den där Granddaddy. Vad de ens lägger ut. Alltså, det är därför jag vill köra med dem. Alltså, jag vill göra en låt med dem. Bara för att typ, min son älskar dem. Och sen Akta mannen. Sen, han heter One Cuz, va? Sen det finns Antoine som min son lyssnar på. Allt som min son lyssnar på så lyssnar jag på. Men hur gammal är din son? 8 bast. Okay. Vi hade ett event om 90-tals hiphop. Den här grejen som jag sa till dig. Och då lyssnade på gammal hiphop. Så här, du vet, och jag tror det var Petter som kom ut med första danslåten. Händerna i taket. Såklart. Förstår du? Men alla andra, det var mer hur cool man var. Passa vinkeln och alltså, det var ju mer den där hiphopen. Och jag lyssnade på den där. Och jag bara, fan vad jag saknar gamla tider. Alltså den där hiphopen, förstår du vad jag menar? Nu försöker alla hitta den där refrängen eller hitta den där topplåten. Förstår du vad jag menar? Så ibland jag kan tröttna på den här gangsterglorifieringen. Men ändå den är kul att lyssna på om du kanske har någon catchy refräng. Men jag har lyssnat på One Cuz, den här Akta mannen och sen Så Gulet såklart och Zäta. Men jag är så här... När jag fastnar på en låt, jag lyssnar på den i en månad, bara samma låt. Så nu är jag inne på Black, va? Six Lack Black. Vi har pratat. Han är svensk hiphop. Ja, jag vet, men jag gick över till det jag lyssnar på. Unfair. Ja, och spåret efter. Så nu är jag bara där hela tiden. Sådär. Så jag är sådär. Black är farlig. Vi är symbios, jag och man, när det gäller musik och sådär. Verkligen. Så har du lyssnat på samma, eller? Ja, ish. Sådär. Jag också. Det var lite innan när den kom, albumet kanske. Ja, vi håller på hela tiden, men vi håller på att larva oss. Jag fastnade också för Black sent. På det här Pretty Little Fears. Jag sjöng också, hörru. Det är lätt hänt. Men Gulet, absolut. Antoine lyssnar jag också mycket på. Faktiskt, ja. Men jag håller på att snöa alltid tillbaka till Abidas. Gammalt som nytt. Jo, exakt. Förstår du? Man har ju sina hits. Vad lyssnar ni på då? Svensk hiphop? Faktiskt, men på tal om Abidas. Han släppte med Fungs. Han släppte med... Ja, Alexis säger också. Och sen den andra med Skimask. Ja. Och Teamet och sen Moana och sen släppte han Bessa också. Och Rami. Så han har släppt 3 låtar idag. Han har släppt 3 låtar idag och en är på YouTube bara. Så Abidas är ljud där. Respektera. Han håller på att brinna. Han är hungrig. Betel? Också en comeback. Men jag har lyssnat på den. Vad Betel lyssnar på? Förra veckan snackade vi om att Bennett-bröderna hade släppt den här 3 Strikes. Samling Johnny. Exakt. Så den har jag kört hela veckan. Vad tyckte du om den? Jag tycker den är fet. Vad betyder de? 3 streck som Adidas. Typ. Jag trodde de skulle säga något annat. Vad tyckte du om Sami och Johnny då? Jag tycker det är nice. Och den har jag lyssnat på. De heter Bennett nu. Ja, de heter bara Bennett. Ja, nu heter de ju bara Bennett. Yes. Men ja. Så den tycker jag är fet. Vad har du lyssnat på, Pato? Sanning, om jag ska vara ärlig, jag lyssnar på Gulet.
Om jag ska vara ärlig. Rakt igenom. Nej, men det är bara för att Gullet har släppt ett album. Ozzy. Och det är klart att jag Ozzy. Men just nu... Rotation. Jag har svårt att, du vet, eftersom man är så inne i svensk hiphop, jag har svårt att lyssna på folk sådär. För att det är bara... man vill inte, du vet, helt plötsligt komma på en melodi som någon annan har gjort. För det är lätt hänt. Jag förstod inte det, vadå? Du vill inte komma på, man är inne i det här, du vet, så du vill inte komma på en melodi och du tänker att det är din och sen så är det någon annan som har lagt den från svensk hiphop. Jag menar så här. Jag menar att du ska, sen när du ska, du jobbar ju med dina artister. Så att du ska ta... Alltså, Att den råkar komma och låter samma slash. Att man blir influerad av För att man har pumpat någonting så länge. Jag bara lär mig. Men bror, det problemet har inte vi fotfolket. Nej, men så därför kan jag känna, men samtidigt finns det här andra där man kan bli inspirerad och motiverad till att göra någonting fetare. Så, och det är det jag känner, typ så här, jag lyssnar på Gule och sen G. Dixon. Jag lyssnar på plattorna, du vet, jag lyssnar på de Ivory, alltså alla som har släppt skivor. Jag tycker det är fett nice när folk verkligen tar sig tiden och gör en skiva. Därför kommer det vara nice att höra dina 19 låtar. Även fast 19 låtar just nu, det är typ 3 album. Jag måste bara säga, Danny M's album är en av mina favoritalbum. Men bror, den har jag inte lyssnat så mycket på. För mig det är en riktigt komplett album. Danny M's Pusher. Det är så jävla fet. Alltså, Jag ska lyssna på den. Han har alltid varit grym på att göra album. Han kommer, du vet, jag säger alltid till Danny M, du är typ i mitten av generationerna, för han är lite lax, du vet, den här äldre generationen, men han är fortfarande som de här nya. Jag tycker lite, jag har sagt det till han att han är pappan till de här som kör nu. Men tills jag hörde den här låten idag, då kommer jag på att Martin är pappan till alla de Nej, alltså, Danny M är brutal, den här Pusha-albumet. Alltså bror, ibland jag lyssnar på hans punchline, jag bara sväpar till mamma. Vi tänkte ungefär likadant. Varför sa han det? Jag brinner ju för punchline. Men Aki är brutal, bror. Alltså, förstår du vad jag menar? Han säger såna grejer, typ man pissar i handfatet. Jag har gjort det 100 gånger för att man är full. Han säger såna, han bara direkt och pissar i handfatet. Och han säger det i en rim, du vet. Aki är brutal. Han säger grejer som vi lever i, vi som är orten. Förstår du vad jag menar? Han säger såna sjuka grejer. Jag minns en punchline med den, jag är under dina kläder som Shakira. Men vad säger ni om hans rad, den här, vi bara gjorde det som Nike, Colin Kaepernick, min egen fight. Helt otroligt, Alltså, det är gränslöst. Men jag vet inte om folk förstod den för att Nike har ju sin slogan. De fattar sen som Digge. Ja, Digge han fattade det 12 år senare. Men alltså, jag vet inte om folk förstod den. Förstår du vad jag menar? De får googla, de gör sin grej. De får googla. Bro, Rap Genius bara in där och kolla. Och det är i alla fall någonting som det är plus för dagens generation, att allting finns tillgängligt, liksom att man kan bara göra så. Det fanns rader där, så obviously för mig, din vers touchar mig för det du säger. Stor hade någon rad där han säger, för det blev så västerort där, du vet, så han ville liksom rappa alla orter, så han säger röd, blå, grön som 800 spänn. Men kan jag fråga de här, du eftersom du rappar, du förstår det, men förstod ni den där sista raden han la? Absolut. Den var så sjuk, bror. Vänta, säg då. Röd, blå, grön som 800 spänn. Ja. Jag fattade inte den alltså. Vad var du inte fattade? Men okej, men förklara du vad du fattade. Röd, blå, grön som 800 spänn. Alltså röda linjen, gröna linjen, 800 spänn. Vad var 800 spänn? Du tänker Abian. Vad sa du? Du tänker Abian. Men lyssna, jag tänker 800 spänn för mig, det är relativt bra cola. Okej. Men det jag menade var 500-ringen är röd, 200-ringen är grön och 100-ringen är blå. Bro, jag tänker tågstationerna, blå linjen, väntar på någon kund och så har du en... Det är inte långt bror, det är min verklighet. Stora är Sveriges bästa rappare, man lallar inte på honom bror. Alltså jag svarar mamma, alltså, vi har freestylat många gånger, ibland har rimmat ens, men vet han säger grejer, han tror på det så jävla mycket, du vet. Förstår du vad jag menar? Så man bara, svär på din mamma, vad var det där för något brorsan? Tänk när han går emot mig, du vet, i freestylen och vi ska freestyla om hur grymma vi är på mitt event. Han började köra emot mig, jag bara, abo. Men han är brutal. Jag har varit med han i studion. Han är Sveriges bästa rappare bror. Danny M är brutal på sina metaforer och sådär grejer. Abidaz är också brutal. Abidaz är brutal. Det är därför Stora har haft den karriären han har haft också. Du måste tänka, han släppte en mixtape prisbelönt. Han släppte ett första debutalbum prisbelönt. Han släppte
Något annat helt nominerad. Han släppte en annan grej. Han är med på Så mycket bättre, nominerad. Förstår du? Men alltså, han är älskad av kritikerna, media, orten, svenskarna, backpackers, nördar, hiphop. Det är svårt att ha en sån karriär. Det är väldigt få som kommer kunna få det. Jag vet inte om ni tänkte på det, man är jättesmart på de där grejerna. Jag vet inte om många tänkte på det. Men oftast när du ska gå till klubb, man brukar alltid ta med sig en guzz, vet. För att annars du kommer inte in. Men man har gjort den här grejen att vi tog med Moana för att det var ändå så här, du vet. Annars... det är lite hela. Jag bara, nej men alltså, Moana, vi sa ju det att vi skulle göra en video och allting. Och Moana var ju den här Sweden som hängde i Västerort, som såg allt som hände. Men han bara sjunger med, vet. Så han bara, det bara båt, vet. Så jag förstår, han är lite över alla andra människor. Och man får inte glömma, eller jag säger, du vet, han är brutal, bror. Jag lyssnar på den här craftsmanship. Alltså jag freestylade. Vi körde du och jag, du vet. Bilar började tuta bakom oss. Vi var helt inne i, du vet. Bror, han är brutal. Också en av Sveriges bästa. Och också bästa, han är från Bromsen, det är Västerort. Det är så nära oss, du vet. Vi hade han här förra veckan. Det är för mig en av mina favoriter. Och han är ödmjuk. Alltså, jag gillar det. Han är ödmjuk. Jag vet inte om man kanske när man är i samma rum så fattar man blir ödmjuk. Du är fucking ödmjuk. Värsta komplimangerna. Vi har stora namn på 112 play at Spotify. Vad är steg 2 då? Vad kommer efter det här? Vad kan vi vänta oss från er? Nej, alltså det kommer komma. Jag är så jävla hungrig nu att jag vill göra såna här grejer. Typ. Jag vet inte om jag hinner med att hämta barnen på dagis och allting så här. Men jag vill göra såna här typ Freestyle Fridays. Alltså förstår du vad jag menar? Att jag rappar över alla andras beats som vi gjorde förut. Alltså varje fredag jag släpper in något 16 år. Jag kan bara ge dem 16 år för att folk orkar. Bror, ge dem 8 sidor fram och Jag tillbaka. har aldrig sett Martin så här hungrig. Vi har ju ändå gjort musik sedan 17 år tillbaks. Jag har aldrig sett han så här hungrig. Så jag tror det här året vi kommer släppa grejer. Alltså. Ja, det är det som jag vill börja med att göra. Och sen typ så här, man styr ju vad vi ska göra nu lite. Förstår du vad jag menar? För jag kan inte det här gamet. Sen jobbar vi lite med hastigt så de får tänka tillsammans vad jag ska göra. Vad kommer härnäst? För han bestämmer, han vet ju det här. Han kan ju gamet, jag kan ingenting. Jag vill bara lära mig. Men jag vill släppa ett album, jag vill lämna någonting efter mig. Jag vill, alltså, förstår du? Inte den här 6 låtar. Jag vet inte om man måste göra det, förstår du? Men det känns som att folk inte har... De orkar inte skriva eller någonting. Alltså bror, jag är 19 låtar bror. Förstår du? Vet du vad det har att göra med? Det har att göra med att folk... Du släpper en låt idag, den är gammal imorgon. Och när du släpper ett helt album, den blir behandlad som en låt. Jag förstår. Och de första låtarna, folk lyssnar på dem. Och sen ju längre ner du kommer, kanske folk kommer inte dit. De har redan hoppat över till någonting annat. Det var det som Stora också, förlåt. Han gjorde den här springen. Jag hade inte hört den sen det råkade komma den där låten. Och sen jag bara, fan vad grym låt. För jag bara hade fastnat på hela vägen hem. Men jag tror att om du gör så här skits. Och du har så här roliga skits. Att du har med wow eller hastig pratar och de tjafsar i en låt. Sen börjar en låt. Jag tror att folk kan fastna för din historia som du berättar. Förstår du vad jag menar? Om du gör det till en film. Ja, man måste ge dem någonting. Du måste ju ge dem någonting extra för att de ska kunna lyssna på alla de här låtarna. Ja. Förut hade bara en fet album med bra kvalitet. Men nu behövs det mer promo, mer du vet. Du kanske måste dela upp det. Släppa halva i början av året, andra halvan mot slutet. Men det blir 19 låtar tillsammans. Så du tror inte man kan släppa så här dubbelalbum som Ken gjorde? Så. Alltså, jag tror man kan och jag tror att du vet. Ingenting går tills någon gör det och då går det. Förstår du? Men om du kollar nu i gamet, det är typ så här Drake. Som så här, kan göra det om man lyssnar. Men vem vet bror, kanske Martin Mutumba kan göra det. MXHXN bror. Men däremot bara dubbelalbum med en gammal temp för du vet, nu är det playlist bror. Ja, jag förstår. Det är sjukt. Men det är som sagt MX som bestämmer allt vad vi ska göra, eller vad jag ska göra. Jag kan inte gamet, jag lägger allt i hans händer, förstår du vad jag menar? Är du signad till... Nej, jag håller på att smöra så hör du att jag vill... Du läste inte metafor, det är det jag säger, folk fattar mina låtar sen. Nej men... Han smörar sig till ett skitkontrakt. Nej men han bestämmer allt vi ska göra och jag släpper allting, du vet. Och sen nu också, jag är så rädd och förut om det skulle vara... När jag var 23 eller någonting, det jag skulle kunna freestyla på mobilen när jag var 23, det fanns inte det där, kanske att man kunde filma sig själv. Men jag har så mycket grejer jag vill säga så att jag vill bara lägga ut det, förstår du vad jag menar? Men det är han som bestämmer när vi ska släppa det och han säger till exempel, jag bara bror släpp ut, vi låter den komma ut på måndag. Han bara nej bror, det är Spotify, så här, inte dit, han vet den där grejen, förstår du? Jag Fattar. Ja, du kan inte de här fredagarna. Nej, jag kan inte, man ska lägga ut låtarna, jag kan ingenting bror. Jag tänker bara typ såhär, min polare ville höra den så jävla vi släpper ut den.
Men det var roligt. Vi längtar efter mer från er båda. Och jättekul att ni ville vara här och gästa oss. Glöm inte allihopa att lyssna på Stora namn på Spotify. 800 spänn. Bam! Yes. Det där är värsta grejen. Jag har inte återhämtat mig. Tack.